Då måste vi fan dra upp till story någonting, kolla vad som händer. Där, allt händer. Ja. Nu har jag kanske dör av ett slag av en zombie då. Som inte har blod? Ja. Det måste bli dasen. Och du ser att far med blod. Nej, jag har inte spott en blod. Nej, nej, okej. Kan vi hitta en ko kanske vi kan ta från den? Lyser du med ficklampa, Tarps? Ja. Det är det. Ja, vi är typ där snart. Jag försöker se om det finns någonting här. Jag har kommit ut på efterkälk. Men det verkar gode tomt. Kan man fiska? Var tar du din kompanjon? Han lämnar mig. Han stack in i kyrkan. Sen försvann han bara. Det verkar inte finnas någonting här alltså. Kan man bryta benet på det här? Det är fan frågan. Jag slåss med skiftnyckel. En skiftnyckel. Charlie, du är en mos inne. Ja. Jag hittar ett 7.62 skott här. Men de funkar inte längre nu. Nej, det är fel, det är sista lag. Det står de håller på. Just in the Stämme. M16 rifle. Jag hittar en ryggsäck! Ja! Yeah! Nice. Vad fan är det för ryggsäck då? Orange Talon backpack. Står inte vad min... Jag har en låda för mig. 20 skott. Jag sitter här högst uppe så vi i ett hörn och trycker. Jag har 22 FPS när jag sitter här. Går rakt igenom stegarna. Ja, det gjorde jag också. Jag ska springa och hämta en dricka. Men jag sitter högst uppe i ett hörn i trappen. Det är din ficklampa. Jag har typ tappat min ficklampa, den bara försvann. Ja, den ligger nog här. En stege, nära en stege i såna fall. Är det du som kommer upp nu? Ja. Jag kom. Ja, det gick förbi mig. Jag står här i hörnet. Oh. Täta hjälmar ni har. Ja. Tror du om den här då? Rosa caps. Nu ska vi se till att alla kommer hit. Fy fan vad det lyser. Vem är det som springer omkring med skiftnyckeln? Jag, med rosa keps. Vars fan var det ficklampan va? Jag måste gå och hämta den igen. Någonting här i alla fall. Är det här den ligger, typ? Jag var på nedervån, jag går ner och kollar. Här ligger en väska. Jag har buggat sport också, för det är... Skitstor. Vilken väska är det? Orange Mountain Backpack. Man kan ju skitstor ju. Jag tog den. Den är större va? Syringe badly damaged. Ja, just det. Vacker den, jag skulle ta blod på mig. Det är sen survivor där borta. Vem är det som står i trappan med en yxa? Det är jag. Sen är survivor där borta mot hotellet. Nej. Vägen som går mot hotellet, han är vid den vägen. Rings du borta? Ja, ser jag fan inte. Inte jag här. Han springer bland. Kan man försöka ta sig upp dit i skogen?
Det är ju vart vi ska ta oss. Det är en massa nya höghus där. Jag ska dra dit då. Ja. Är det någon som skjuter eller? Jag måste stå och slå med yxan i väg. Vi drar bara upp mot höghus. Slå med yxan. Jag har sprungit ner på bottenvåning nu. Ja, jag är nere på bottenplan jag också. Vad händer det? Oj, nu är det, tror jag det är någon som skjuter. Nej. Hör ni? Jo. Ja, det är springer. Någon som skjuter. Lol. Han har fått panik när jag började skjuta. Alltså jag måste hitta någon jävla käk alltså. Men jag har ju käk. Jag har också lite käk. Jag måste ha vatten. Ja. Men jag har vatten. Både vatten och mat hade ju inte så att det är helt fel. Och det är powder milk av mig. Ja! Vi kan fixa upp i skogen här. Finns det djur? Upp. Ja, det borde finnas. Borde ju finnas djur alltså. Det är snart kommer jag. Grishora. Alltså jag kommer ihåg den gamla goda tiden när vi... satt och spelade, så drog man upp i skogen och gjorde upp en eld och satt och grillade lite kött och snackade skit och rullade på backen och pullade varann i stjärten med någon jävla vapen typ. Ja men, jag och Sve och Veppa, vi har ju haft våra jävla skogssafaris. Jag kan inte spela mer höger. Det finns åt vänster också ju. Det är de som vi var i förut. Nej, jag var inte där, jag var nog åt höger. Vad fan? Jaha. Jag sa ju det, mot vad heter Elektro och jag. Ja, fan storstäder överallt. Det är mycket som helst där. Kan jag springa och bunny hoppa? Ja. Bra på att göra rush och hugga med fire eggs. Springer vi inte tillbaka nu mot kärnhållet? Eller? Zombie där. Det var zombies på fältet då varför. Ja, jag hör zombie ljud nu ja. Ja, jag med. Ja. Är det inte en som snikade framme? Han snikade upp mot husen. Va? Åt vänster är en jävla som snikade tror jag. Han är uppe vid lägenheten. Det är två zombies där i alla fall. Ja, åt vänster där var han. Han är uppe i husen. Spring dit och fånga han. Ja. Sen tar han hans blod. Ja, han suger ut allt blod från honom. Vad kul! Du ska få uppleva lite experiment. Men jag ska behöva få mig i mig någon jävla mat för det jag kommer... Vi kan fixa det här. Kolla husen här. Nu står det bara I'm starving med röda stora bokstäver. Ja, men kom hit, in i huset då, så får du mat. Jag kollar här. Vilket hus? Ja, fan. Här uppe. Jag står här, Amixan. Ja, jag kommer. Här. Här. Jag kastar ut det här på backen. Så, och sen har du vatten. Ja. Ja, där, okej. Ja, det sätter jag väl in antar jag. Alltså jag fick lampan när det mot... Är det de små rutorna där nere eller? Det är det några med fick lampan. Högerklicka var drink tror jag, eller eat. Ja. Dit bort är det någon med fick lampan i alla fall. Ja. Det är en springa där.
You are already using something. Va? Ja, det får vi göra så här då. Take. Ja, men jag tar grejerna. Nu åter jag. Jävlar vad han börjar leva om. Nu dricker jag. Jag ska bara se yxan framme. Ja. Är ni på väg upp mot han eller? Nej. Jag ska ju inte kolla huset än, det är till höger. Ja, jag med. Det är någon som springer över en bro. Vem är det? Jag. Ja, jag håller på att kolla det huset nu. Jag var inne i ladan. Här ligger det någonting. Har du snickarbyxor på den? Inte någonting. Här ligger en väska i alla fall. Två väskor tror jag. Så sa något? Nej. Ja, det var jag som råkade trycka in knappen. Ah, det är två väskor här inne i alla fall. Är det talon eller? Ja, det är sådana. Ja, det där lät ju skrämmande. Brown working gloves. Lite vinterbyxor. Ja. Åh, härligt. Han behöver ju inte bli ljusare ute. Inte någon. Alltså nu säger inte jag en jävla person sådana längre. Är det en yxa då? Ja, jag behöver en yxa. Den här är han är någonstans. Ja. Vi får kolla fortfarande husen på där det var typ. Alltså, jag är vid huset vid bron i alla fall. Fortsätt fram. Alltså är stora husen här uppe på berget eller nej nej kullen typ bara längre fram på vägen. Ja. Då ska jag bakåt med andra ord. Här ligger en väska 25 slott. Jag tar den. Jag tror aldrig vi har väskor. Jag skulle ha åter. Ja, jag har den alltså. Fan, det wooden stick. Det är då du kan kombinera med typ spikar och sånt där säkert. Man kan ju en fireplace med dem. Fireplace? I did it for some kind of construction or to feeding fireplace. Jaha. Ja, ah, en kofot här då. Tar jag då. Var det tarps då? Ja, jag springer ute på bilvägen. Bara var det? Ja, vänta. Så ligger det här. Var det någon som sa något? Ja, jag sa det. Tar det som att vi springer åt fel håll eller någonting? Va? Alltså, det är huset som svävar av i sist. Ja, nu ser jag det på vägen. Ja, nu är det höger om det. Håll. Ja, jag ser någon på vägen i alla fall. Oh. Alltså min skärm är helt... Det är som att jag tappar blod eller någonting. My thirst is quenched. I feel like having a drink, säger jag. Men fan, jag har ju typ druckit nyss och jag har... ätit. Hur fan kan jag vara i sämre skick nu liksom? Har jag varit jävla dålig mat eller?
Jag kör runt en kiwi. Vi drar upp mot den efter rörelsen. Smoothing off. Ja, fy fan alltså, det jävla smoothing alltså. Det var det första man stängde av. Alla någonting att slå med nu? Ja. Ja. Vad bra. Ja. Han ska bara klaga den här hela. Han mår så dåligt. Jag är så jävla hungrig. Ingen väska till. Ja. En rutten banan. Den som man måste ta någon antibiotika efter det. Det här yes. Är en stor sak. Va? Det är tonfisk. Add sardines, word. Kan inte öppna den. Varför är det så jävla dålig bilden? Alltså, vad fan? Du kanske törstig någonting av att dö. Ja, men jag har ju druckit nyss. Hungrig? Jag åt ju också. Sjuk? Ja. Var är den? Vi är här ute på vägen. Eller vem är som är på vägen? Leather shoes. Han bara jävla tok-winar den här gubben. Det är en jävla kamikaze med yxa här. Vem är det som springer där? Vid huset? Det är någon med yxa ju. Vem är det där? Hallå? Och ja, han? Vem är det? Jag vet inte. Jag tror det var någon av er först. Han hade typ kevlar på sig någon av det. Vad jagan är han? Han är yxa. Det, är det skriker jalalalalalala så springer vi efter. Ja, allihopa. Ja. Är ni på? Jo. Ja, jag är på. Var sa han då? Han är uppe till höger. Jag tror det där kommer gå dåligt. Jag ser han inte ens. Han sprang runt hörnet. Han sprang runt hörnet. Vi har ett så jävla yr och grejer. Jag ser inte ett skit. Han är här vid bilen, här vid mig. Vem är det? Han är uppe i skogen nu. Är det han här som springer? Ja. Lalalalalalalala. Du, jag är unconscious nu. Jag ligger på bilvägen vid Sve. Ja, du håller på att glida iväg. Ja. Jag vet inte vad som händer. Någonting. Ja. Ligger fan yxa i bilen här. Och tejp. Jävla skit. Och respawnar man, då får man ju typ spana i balota igen. Kan du sluta glida? Done. Frågan är vart fan du ska. I want to go home! Shit, hello, sexy! Ja, oh, herre jävlar alltså. Är du fortfarande en conscious eller? No. Och hungrig börjar jag bli. Här är det supermarket. Ska vi bara hämta defibrillator? Ja, det. Ge mig en jävel.
fan vad Superman. Fortsätt fram på vägen sen höger. Eller där du satt. Ja. Här, kom. Mer käk. Alltså det känns som att jag kommer förbli medvetslös här. Här är mer skott. Här till M16 igen. Här blir M16. Ja, det fanns inte speciellt mycket inne. Det är ett baseballträ du utanför. Men fan vill ha ett baseballträ? Vad härligt. Vad härligt. Nyckel. Jag tror vi kan ta en yxa istället för min kartong. Jag tror det är dags att springa upp i något av de hög... närmaste här tar jag. Alltså nu trycker jag snart respawn alltså. Han vaknar upp på det så. Ja alltså jag är ju medvetslös, jag vet inte om jag behöver något. Typ medical shit. Ja, stegen är trasig här då. You need to rescue me, Sve! I'm dying over here! Gå och sno lite blod från honom. Ja. Vilken idé. Då kanske jag vaknar. Sätter handboj på honom. Jag har varit inte slagen av någonting. Jag? Ja. Nej. Alltså, jag stod ju still där och käk, tryckte i mig maten och så drack jag vatten och direkt efter det bara vart gubben typ ett jävla konstig. Kanske har något skumt med vattnet. Oops. Ja, eller den där jävla maten som har legat öppen i någons väska. Bland sprutor och skit, det kanske inte var samma. Retard glömde bort att det var inte mat han gav, men han hade skit i den där jävla burken. Åh nej. Åh no, Sven Machine! Jag hittar camo-byxor nu. Åh, vad härligt. Ja! Tricolor camouflage. En bok! Vad är det för bok? Alltså, det här är min crib, alltså. Kylskåpet. Ah, ja, nu skiter jag det här. Are you sure, Johan? Hittar en bok här. Lenther. Jaha. Alltså jag gillar att det inte ens står vars fan man spanar. Nu är jag ju borta vid det här jävla... Jag hittade en kniv. Kitchen knife. Jag hittade en läsk. Nej. Jag hittade pengar. Jag hittade pengar. Vars fan är jag nu? Det här känns som att jag är mitt emellan Elektro och Tjerno. Det är det stora berget. Jo. Det är till höger om mig. Ja, då ska du ha kusten på vänster. Nej, jo. Men ni har ju dragit typ åt det där hållet. Bright blue check shirt. Eller? Alltså jag är typ... Ska se. Jag tror det är. Jag tror jag vet vart jag är. Till Lyxa. Han dålig med vapen. Ja, här är de här ladorna vid det här vattenhålet typ, tror jag. Lenther. Lenther bok. Del 1 av 2.
Pjong. Tänder jag min lampa, då kommer jag aldrig se vart jag är, så det är ingen risk för mig att springa bort i alla fall. Googlat här. Can opener, yes, äntligen. Åh. Du är räddad. Ja. Om man jag önskar det var till mig innan jag hade kunnat säga det där för 3 minuter sedan. Vad? Räddad. Jag tycker det kan bli ljust ute. Jag blir aldrig ljust, vad fan så händer det? Alltså jag hittade en brandsläckare. Härligt. Massa jo, alltså livet skulle vara så mycket lättare om det hade kunnat bli ljus. Jo. Så man ser hur spelet ser ut också. Ja, 45 ACP är kul lite. Det finns inte speciellt mycket vapen på det spelet. Ingen aning om vart ni är, jag måste... Där ser jag någon springa. Där är någon av er kanske som är passerat staket, en tank. Ja, ett hus. Ja, det kanske jag. Ja. Men jag lyser med ficklampan dit. Från höghuset. Det är fan ingen ficklampa. Ja, där. Ja, nu ser jag. Ja, det är jag. T-shirt green. Åh, nu är jag på väg upp på taket. Grey cargo pants. Kan zombie-djuren till att bugga? Till karta. Ja, jag behöver en karta. Du plockar upp den åt, eller någon av oss. Kan du sätta checkpoints och grejer? Inte någon, jag ska kolla. Jävla projekt att ta sig ner i alla de här trapporna. Nej, det går inte att sätta checkpoint. Jo. Ja, jag hittade ju en grön militärkepa i alla fall. Åh, oh, vill du trade den mot min rosa? Åh! Det är ju bara det att jag är ju inte typ i närheten av det. Jag hittade en ryggsäck. Okej, jag springer ut ur den här. Se om jag ser till er någonstans. Uppe på berget i småhusen. Ja, jag med. Berget? Ja, det är en liten kulle där till. Men jag slår igång min
äckellampa som lyser så. Kanske ni ser mig någonstans. Alltså jag tror att de där höghusen jag ser framför mig där borta, det är de där ni är. Det behöver inte vara så jävla långt borta faktiskt. Om jag har lite tur. Vilket jag hoppas nu att jag för en gångs skull har. Blue jeans. Jag ser en ficklampa lysa där borta. Mot ett hus. Ta en... Ett höghus i alla fall. Härligt. Okej, vart är ni riktigt? Jaha du. Där ser jag någon springa ut mot... Nej. Nu ser jag två ficklampor lysa överallt. Ganska långt ifrån varandra också. Ser ni ner mot fältet? Ja, det är det. Oj, oj, oj. Jag har mosinskott. Behöver du mat eller? Jag behöver lite käk. I feel dizzy, my head hurts. Ska du dricka mat och sen får du en kartdel. Jag vet inte vilken karta det är. För det är olika till olika ställen. Okej. Är ni? Northeast. Är ni på högra eller vänstra delen av de, alltså vart alla de där husen är? Vänstra tror jag. Lyssna snart om ni har. Jag drar iväg trots. Är han mätt direkt eller? Det är en matbit. Det är ni ner mot den här öppna ängen. Kanske där i närheten av er det här. Inte en aning. Hörde ni? Nej, hörde ingenting. Kan jag sköta med mosen? Det måste vara här. Den där M16-skotten passar emot sig. Gör de? Mm. Brun caps, baseball cap. Alltså jag hörde någon öppna en läsk typ. Ja, jag sitter på ett berg uppe nu precis. En brun hoodie istället för mig och vita skjort. Ja. Här är en bilparkering med tre höghus. Brun hoodie med. Någon som vill ha lite bandage från... Nej, jag har typ 4-5 stycken. Eller då du. Här är en keps. Ja, då ska vi se... Nu är jag typ uppe ur de här husen. Jag är på baksidan på ett berg. Typ en kulle. Kan jag se dig? Du har någon. Du har en yxa och en keps. Och en ficklampa i handen. Ja, jag har en ficklampa i handen. Ja, du ser mig till vet du, bakom mig. Ja, jag gör så här nu, ser du? Jag är exakt bredvid. Och du ser mig om du kollar till höger nu. Det är inte, han. Det är jag. Han? Jag vet inte vars ni är. Ska alla försöka samlas kanske? Ja. Frågan är vart fan då? Om jag drar iväg ett skott kanske ni hör väl? Jag kan lägga upp ficklampan här på kullen, eller tända den. Min superlampa. Ja.
Ja, där jag ser. Åh oh, jävla, det är en jävla äckelslyna här bredvid mig. Åh oh, fy fan vad rädd jag blev. Nu är det på att kissa ner mig igen. Don't do it. Alltså fan vad det lyser. Vad, alltså är du inne i en byggnad eller? Fy nej, vi ser på berg nu. Alltså jag kan inte vara på samma ställe. Ge mig kulor. Ja just det, jag kastar ut dem. Alltså kan man hitta solglasögon och sånt? Ja, ja jag har det. Ja, jag med. Vad är kul det? Jag ska ligga här typ. Här är jag. Här hittar jag skott och magasin va? Alltså jag har... Någon kan ta de här kulorna så jag droppar. Oh shit! En jävla äckelhora! Jag tar på mig dem i ryggen nu. Ja, det är... Okej, nu är jag jagad. Jag tror inte att jag är i närheten av er. Alltså det lyser som fan där i ett hörn av ett hus. Ja, det är fan inte vi. Ja, jag tvärbyter till S. Tooms vill jag höra. Om Daisy. Tack så mycket. User disconnected from your channel.